Han är super smart. För havs. Boom! By the way, så är det som pingviner från Madagaskar. Är det på gott pingviner? What the? Ja. Så när jag så väl för urogetter. Ja. Och Phil och Mason till schimpanserna. Det är oss. Sen tror jag. Det är en intressant vana. Allt är bra hamburgare då. Man tog in en intressant bana och såna. Vilken då mamma? Ja, nu är det lugnt mycket snack vid det Esbern. Nu är jag till fuck you. Ja, men hinbanan kunde vi inte köra sex. Levi, jag tror inte du vill inte spela. Wait, det är spel långt, spel! Break fast. Så vad gör vi? Vi break. Jag har alltid vid drev och annan. Oh my. Oh, vi sätter Rickard. Okej. Oh my god, vi sätter Rickard dit. Vi ser heter Rickard. Okej, då vinner bossen är... Det är så här ska hända. Oh my god. Det är spel från Oh en my Game God. Boy, det är vad som ska hända. Oh my. Ja, vadå? Okej, pausa. Okej, vad sägs? Du kan sitta sajten till att titta Ja, jag kan inte videon look shit. Bruk kamikaze. Och jag fick trap trutcher. Det som man inte till mig show av det. Ja, men är så en bara rätta för det. Kan Och inte så kött en av träd. Den linker omliga kasso. Nej, tomme. Vad fuck gör det? Jag kan fuck just du. White. Ja, du släpper inte längre. Ja, för bara att sneaky cereal. Ja. Nu tar du bruk banda lugga. Det är nog spär från ut. Utan att väga what the fuck I Fuck! Nej. Ja, att jag så inne så har man faktiskt rätten att jag med RS för. Det är så bojare. Det känns som ett par som montage för. Det är det här va. Hur snäck tar det så bossen? Eller? Att dollar allt. Han tar bara inte. Hur ska han ordentliga. Williams? Vad fuck är Williams? Pokémon. Ja, det är faktiskt också gott Esbern. Du räckte tunna just nu. Det var faktiskt också gott. Jag faktiskt har det vanligt gott Esbern. Det räckte tunna. Okej. Okej, kan jag inte släcka fullt vi. Ja, det går bara fylla vi. Inte biten nu bara. Han gör det rätt gott. Fire punch gott. Jag hörde det där någon. Liksom, Men, sväcker. Men han räckte tunna vid minnen som han nästan räckte. Så jag sockar. Akkurat nu brukte jag efter Stanford Space. Awkward. Hey, the jobs. Hey, William. Hey, Will! Det är typ bara hitcha. Jätte hållens största. Hey, what's this? Så Williams, inte jag sitter och Okej, nu kan ratta på min filer. Det är så faktiskt flera Pokémon så att hon likar att jag gör bush där kan Jag vet, I don't know, man. Ja, det är inte that's what you get. Jag vill regretta det, ja. Oh, hej! Annars är det så Hej, Dick! Hej. Hej. Det är så Jag ska awkward. gå... fuck. Det är så flera, hvis jag tar en Pokémon jag där, det är så flera sådana liv jag där nu. Så... Jag tänkte bara Williams var gott namn för Kadabra och shit. Oh my god, alltså. Lovely. Boom.
What have you done, Esbern? What have you done to yourself? Egg face. Woo! There's no need to feel down. Så Ja, som tid skulle spela det kall. Jag kan titta just vid täckon. Jerry, en montage, Simon. What have you done to yourself? Montage! Yeah. Okay. Worth it. Hej Mario. Oh, Ja. var det... Okej, jag fick det. Jag räknar mest till hur ska jag vara rätt i över. Ja, kamikaze. Ja, det double damage den där nere gör någon. Oh my god. Du vill bruka så runt nu och på störst. Du Okej. vill göra okkur störst vi är så runt nu. Ja, störst. Att det är kan störst. Yeah. Levi. Jag vet inte vad hänt. Shit, du kan inte. Montage. Ouch. Ouch. Montage. Montage. Vi störst tror inte akkurat det hash för att hända det va. Och dit. Jag skulle bara köta så här men spök som. 1, 2, 3. Åh, det är Gott Levi. Ah, no, Vad slags gott skott? Det skjut på just shoulder. Yeah. Whatever, worth the sacrifice. Det är som och för liksom revolver. Vi hade just a shoulder. Och så får en headshot och sånt där. Det var gott där. Du han vill ha headshots. Ja. Awkward Esbern. Oh. It's awkward. And I'm kind of awkward. I'll go. I'll get you. Bye bye. Bye. Yes, sir. Gordon Freeman shows no remorse. Gordon Freeman. In fact, he shows no emotion at all because he's a new primitive. Pokemon. No, go away. Go away and never come back. Ah, fuck, I ain't just free for Nederland. Hjärtedöd. Tetris har cool den. I Game Boy alltså. Sanker den där. Jag har hört göra site yo till ta skirmisher brukar göra Chalmers Visst du ska vinna det. tech teacher. Exactly. Ah, okej. Huh? Jag säger bara ägg. Vi ska inte göra äggpons attres för. Vad är äggpan kunde göra nu? Eggface för att vinna det. Exactly. Ett drapp Applejack. Damn it. How dare! You- Åh, skojt! No! Det är inte det! Men jag kan inte kanske komma ut. Okej. Du har kunnat gräva ett hål, men nej. Måste ska What's the doubt? Dig oh. Du kan köra Williams. Vi vill ha Williams. Back from beans. Du kan liksom köra ner min där. Shut! Get out of here! Let's go me! Eggface. Oh my god, that's very kind. Yeah. Jag alltid säger mig ett lycklamligt här Esbern. Helt av mig. Montage! Vadå? Jag sitter ett grävstäd någonting. Drack lost den. Så hvis grävstäden är över en armor så är han dotter i vattnet. Och se om det. Det är så mad skilled att det är. Jag vet inte hur den är. Alltså hvis du dår ordentligt väl så kan du bruka Williams till att dräpa Gordon Freeman. Alltså du kan. Alltså. Good. This time. Yeah. Hej! Just you wait. Ow! Vi kan alltid kunna annan oj kunna höra. Gordon Freeman.
Side of me. Nå, hva kan jeg bruke til å drepe deg noen nadler? Hey, behöver bananabomb. Den är så vet. Jag har TNT och jag har byggt det. Oh my god. Skanders. Oh no, carrot jumper. Who? Oh, yeah. Close enough, Esbern. Close enough. Mamma mia. Wait, that's the shit. Okay. Ja, jag har faktiskt för att dodge is ner. Ja, så det är stoj. Men han lönt jag träppa att trutcher så. Ni ser ut att I tror inte det mer damage än det här. Okay, Esbern. I've had enough of this shit. Good. No! Holy polluter. No. Hey, Levi. Du kan step off the boar. No. No. Nu vinner X-Face. As expected. Nästa vart du träppa så skulle det vara like egg face. More like egg face. Oh, Whoa. Eka. Esbern, Du du säger säger det. Oh my god. Oh my god. Egg Yes, face. sir. Exactly. Exquisite. Det var fuck the ears. In your face. Det är bara illa värre jetpack med långkr nu. No. Mm. No. Så Han vad? kan Ja, värre stadigt långkr, okej? Jag helt bara ger ett 0,3 shame. Lost det såna där så Det vi. är vi chans att vinna det. Ah, Levi, jag vet. Low gravity och poke. Är dusche där stö. Jag kan dåligt. Ja, är dusche. Ja, jag trodde bara för att få bo i minnen. Ja. Jag kan så istället, Levi. Just bara så. Jag kliar till minna. Okej, bam. Ja, du är snäggat du. Ah, fuck. Okej. Okej. Nu har alltid jag för att pröva. Ooh. Double Nej. damage. Är det ju. Ah, jag fick double turn time. Exactly Ja. what it Double turn time? Ja. Så jag har alltid för att lycka över här. Hittar Facebook. Du har också fjärrskonto, inte? Alltså, ja. Jag hittar vin. Jag bara, jag minuter efter en, okej. Spela Game Boy med igen. Jag har inte försökt bruka low gravity och poke. Det var planen, men jag vet inte, Facebook sitter fast nu. Da. Jag bara kommer bygga låg. Jag kan bara göra klart. Är det där än? Nej, det är inte. Nej, jag stannar halva minut. 2 cent per bojar. Lelele. Jag spelar Game Boy, det är så löjligt jag märks. Alltså, Any last jag må- requests? Ett spel Game Boy. Du vinner folk med spel, okej? Jag kan vinna Pokémon. look up that Pokémon nasty. Alltså, Wanna jag be nöjer the sig very att best. utnyttja teaching som jag fire kast någonting. Jag nöjer sig. Okej? Så ser det med. Tjej. Därför var det spännande för jag tyckte super Börja. fan. Tror. Kan jag? Nej. Aj. Flawlessly executed. Fatality. Jesus. Ultimate poke. Victory. Game on. Oh. Okej, klart att höra ett masterpiece.